Hej allesammans och välkommen tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra någonting jättekul. Jag ser ganska trött ut och det är för att det är morgon. Eller det är snarare förmiddag, men det är morgon för mig. Men idag så ska vi testa hela NYX Can't Stop Won't Stop basprodukter. Det är alltså foundation. Det här är alltså NYX Can't Stop Won't Stop Full Coverage Foundation. Jag har den här i färgen Fair. Sedan så är det Can't Stop Won't Stop Contour Concealer och jag har den här i färgen Pale. Och sedan är det Can't Stop Won't Stop Setting Powder och den här har jag i färgen Light. Jag valde de här färgerna på internet i min Banggood haul om ni sett den tidigare. Den rabattkoden är för övrigt fortfarande är igång, så vill ni handla någonting av det här eller från Banggood så är det Maggie20 för 20% på sortimentet. Och ni får gärna använda min länk här nere så tjänar jag lite pengar på varje gång ni handlar. Hur som helst så är jag jättetaggad på att testa de här. Jag valde de här färgerna, de här kommer vara ljusa. Den här kommer vara ljus och den här kommer vara jätteljus. Och jag tror att pudret kanske kommer vara för mörkt. Så det blir spännande idag. Jag ska vara hemma, min kompis Eva kommer och äta lunch alldeles snart. Så jag måste skynda mig lite, lunch ni hör ju. Det är bra att jag går upp tidigt på dagen. Men jag kommer visa er alltså under dagen hur de ser ut, flera gånger faktiskt. Och vi kommer prata om dem as we go. Men nu är det första steget och det är helt enkelt applikation. Och jag börjar med att ta bort min lugg lite. Jag kommer börja med att applicera primer på ena sidan av ansiktet, för att jag tror att den här foundationen är ganska matt. Så jag tänkte att vi skulle göra ett försök att rädda det så bra vi kan. Jag har en normal till torr hudtyp. Jag är inte längre super torr, men jag är inte heller helt normal. Men jag kommer i alla fall använda en illuminating primer som är väldigt härligt återfuktande ifrån NYX. Och det här är deras Born to Glow. Så den kommer jag applicera på ena sidan och sen går vi vidare och applicerar alla produkterna. Okej, så jag gick in på Banggood hemsida där jag köpte den. Foundationen då kostar 199 kronor och kommer i en glasflaska och en härlig pump. Liksom, jag har inte än swatchat den och kollat färgen. Den kommer i 45 nyanser och de är lätta att applicera och ger en matt look. Det var det jag hade för mig att jag hade läst. Och den gör så att man inte ska se blank ut utan matt hela dagen. Och den täpper inte till porer och passar till normal, oljig, kombinerad och känslig hy. Så de tycker alltså att den alltså funkar bra till alla som inte är torra. Och jag är ju åt det torrare hållet men inte torr. Men jag kommer att applicera med en Kix Beauty Swamp som de har bytt ut formulan på, tror jag. Den här är så himla mjuk. Den kommer jag att applicera med, jag letar efter min NYX svamp men jag hittade inte den någonstans. Den här tar vi. Och sedan tänker jag också att jag tar en på den andra sidan en Sigma borste som jag också köpte ifrån Banggood nu senast. Och där är Sigmas 3D HD Max Kabuki. Den har inte jag hunnit testa än, så den tänkte jag att jag skulle testa. Så jag börjar helt enkelt applicera och så får vi se hur jag känner. Och som sagt, jag är ganska medveten om att den här färgen inte kommer vara perfekt, så släpper det. Jag börjar på den här sidan som inte är primer, då så kan jag få sjunka in lite till. Oj då. Jag kommer att se ut som ett spöke idag. Oopsie. Jag börjar med borsten, tror jag. Den är matt. Vid första applikation så känns den verkligen som Fenty matta foundation. Och om ni har hängt med på min kanal sen Fenty släpptes. Ooh. That's not a favorite. Okej, okay. Jag vill också poängtera att en ljusare foundation drar fram alltså saker som inte är perfekta i huden mycket mer. Men jag ska zooma in er lite nu så ni ser vad jag pratar om. Alltså den här är så streaky. Alltså, kolla här. Jag undrar om det är för att jag applicerar med en borste. Oh, this looks bad, eller hur? Det här ser really bad ut. När jag tittar mig i spegeln där så ser det inte så farligt ut, men den är ganska långt ifrån mig. Men när jag tittar i viewfindern, it does not look good. Kolla här. Alltså jag är inte ens speciellt torr just nu. Aj, aj.
Jag vill poängtera att jag inte på något sätt är negativ till Nyx eller någonting annat, utan det här är bara att det inte passar på min hudtyp tror jag. Men jag ska testa att applicera med en svamp också. Och det gör jag då precis på samma sätt. Men att jag istället då har den här blöta svampen. Tänk på att det här också är sidan då som jag har en illuminating primer under. Jag är alltså mer fukt och jag har som sagt lite mer shine till huden. Redan nu så ser det mycket mycket bättre ut. Det är ganska stor skillnad på de här sidorna tycker jag. Den här sidan ser inte alls lika farlig ut. Den här sidan ser faktiskt ganska fin ut. Den här sidan, den är helt nedtorkad mer eller mindre direkt. Så den torkar väldigt fort. Så jag hade jobbat i sektioner. Men jag tror faktiskt att jag ska försöka ta lite lite till. Jag tycker inte att den har täckt riktigt allting här. Det är också för att det inte är en perfekt match. Den är väldigt mycket för ljus för mig. Två nyanser typ. Att jag aldrig lär mig med Nyx. Jag gjorde samma fel med Nyx Total Drop Control Foundation också. Men rådande går igenom här. Och jättemycket går igenom på den här sidan. Och jag gillade inte hur borsten applicerade den. Det kan inte, det behöver inte vara borstens fel. Det kan vara att jag inte hade en återfuktande primer här. Men jag lägger på lite till med svampen. Och sen får vi se hur det känns liksom. Okej, så nu när jag har applicerat. Jag applicerade ungefär ett punkt till på, alltså, och delade upp över hela ansiktet. Med borste så var den här, borsten var alldeles alldeles för torr för min hud. Men nu när den här, alltså jag har applicerat ut den med ett jämnt lager över ansiktet, så måste jag, nu håller jag på att slänga borsten. Så måste jag säga att det ser inte alls dumt ut. Alltså min hud ser ganska fin ut. Lite lite på den torra sidan kanske. Men den illuminatade sidan där jag la en primer liksom, där ser det jättefint ut. Nu ska vi gå vidare till concealern då. Och concealern är ju i deras här standard packaging. Om ni har testat en annan concealer från Nyx innan, så är det lite samma komponent. Och den här concealern har lite samma claims som foundation. Den ska hålla 24 timmar bla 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 och så. Men den är finns i 24 nyanser, vilket jag tycker är väldigt bra. Och den här som jag använder idag är ljus, alltså den är vit som snö. Och det är väl okej idag, men ingenting som jag kanske hade varit annat. Men nu tycker jag att vi kör, den har en lite snedställd doe foot. Okej, till den här foundationen så ser den inte, oh jävlar. Jag bara, den ser inte jätteljus ut, men det gör jag, är den. Och jag vet inte om den här torkar ner lika snabbt som foundationen, så jag gör ena sidan åt gången och så tar jag svampen. Och jag går också uppe på locket. Färgen ser inte katastrof ut nu när jag har bländat ut den tycker jag. Den bländade jättefint. Jag vill också säga det är någonting som jag tror är ganska lite. Den här foundationen har bara 3,5 ml i sig. Vilket är väldigt, väldigt lite tycker jag. Jag vet inte om det är så. Foundationen har den 30 eller. Foundationen är som en standard foundation eller vad man säger. Okej. Okay. Concealern, jättefint, bländar jättefint. Jag ska låta den vara och se hur mycket den torkar ner av sig själv, sen ska jag givetvis sätta den då. Det återstår att se hur den här färgen och det ser ut sen i riktigt ljus. Vi ska gå ut på ballen sen. Ni vet att det är standard. Och göra första checkinen på balkongen. Concealern bländar ut så fint. Ja, jag ser så blek ut. Alltså den blandade ut super super fint. Men den har redan hunnit lägga sig. Och det gör saker, vi har ju rynkor liksom allihopa. Jag kikar ganska nära nu. Och det jag kan säga att den lägger sig i fina linjer. Det är okej, det gör alla concealers. Jag har ju massa ögonlock och rynkor och gud vet vad. Jag kan tycka att concealern är bra mycket mer dewy än vad foundationen är. Den har ett mycket mer glans till sig. Påminner mig väldigt mycket om deras vanliga concealer. Jag lägger lite här runt näsan, för där la sig inte foundationen fint på mig. Det är väl för att jag som alla andra är lite småförkyld just nu. Näsan ser okej ut, den brukar vara kaos. Mina fina linjer här uppe ser också okej ut. Jag ser ganska torr ut, jag är rädd att jag kommer se torrare ut under dagen. Jag är också ganska mycket ljusare än vad jag egentligen är. Men det kanske rer sig. Och jag tycker fortfarande att jag har lite rådande och sådär som pluckar fram här. Men alltså jag har ju ett släng av rosacea. Så att jag har ju liksom ganska mycket rådande. Jag brukar inte ha några problem att täcka det. Men jag tycker inte att den här täcker det super super bra. Det måste jag säga.
Så teckningen är okej, men jag tycker inte att det är en full coverage liksom. Jag hatar de här, att det lägger sig så mycket i de här rynkorna. Men vi ska gå vidare till pudret. Och här har vi då svårt, om jag är inte säkert att jag kan sätta det här under ögonen. Det här är i alla fall Can't Stop Won't Stop Setting Powder då. Och den kommer i en sån här. Åh, den här gillar jag. Små sifters typ. Okej. Färgen ser bra ut, men jag tror jag testar lite i ansiktet först. Jag tar bara en borste här och... Okej, jag kan tyvärr inte sätta under mina underögon med det här. Vet ni vad? Då gör jag det i en video jättesnart. Och berättar för er hur den här är att sätta under ögonen med. För att den här är alldeles för mörk för det. Men det jag kan säga är... förlåt, jag måste alltid lukta på allting. Pudret ser jättefin mat ut. Plockar upp bra utav borsten. Och plockar på fint på ansiktet. Nu behövde inte jag sätta den här så mycket, så jag tog inte alls mycket. Men jag kan inte sätta den här runt ögonen, det blir inte bra. Så jag gör inte det. Men det jag kan säga att det ser jättefint ut. Men det kommer, jag lovar att ta med den här i en kommande video. Så håll lite utkik, så ska jag berätta hur den är. Jag antar att många vill sätta under ögonen med det här då. Spontant så gillar jag NYX-puder. Jag tycker att de har gjort bra puder tidigare. Och jag tror liksom att det är ett bra puder. Men visst tror inte det. Jag sätter mina underögon med ett annat puder. Lägger lite brons och sånt bara för att jag inte ska se helt platt ut. Lite highlight bara. Och sen så ska ni få en liten närblick. Ni har fått en ganska noga närblick nu. Men ni ska ändå få det. Och sen så wrappar vi upp innan första liksom check-in-en. Så jag ser lite rolig ut. Jag har inga ögonbryn än. Men jag gör dem lite senare för jag måste gå ut med hunden. Och jag vill börja check-in-en liksom. Ja, vad ska jag säga? Foundationen ser faktiskt väldigt bra ut. Det måste jag säga att den gör. Jag ska titta i min lilla spegel. Just nu så ser den konstigt ut. Jag är redan torr under ögonen. Den har redan lagt sig lite grann. Men det är verkligen inget ovanligt för mig. Och jag tar inte jättemycket på betyget. Även om det såklart är önskvärt att det inte är så. Pannan ser okej ut. Lite torr. Jag ser allmänt lite torr ut. Ingen katastrof. Highlighten blev liksom för mörk för att basen är så ljus. Och rouget ser lite extremt ut för att jag är så ljus idag. Men överlag så tycker jag att det ser bra ut. Det är inte så att jag skäms när jag går ut nu. Speciellt inte när jag har utsläppt hår. Och det syns inte så mycket av kroppen och sådär. Du vet, det är ändå vinter så att man kommer ju undan med mycket. Men jag tycker att sidan som har en återfuktande och illuminating primer under ser märkvärdigt bättre ut. Så är det. Men ni ska få en liten check-in i dagsljus, men ni får det om ungefär en timme när jag har varit ute med Harley och vi har käkat lite och sådär. Sen så får ni fler check-ins under dagen. Jag tror att det här kommer bli en medellång check-in. Det blir inte en 12 timmars, men det blir kanske en 8 timmars. Och jag planerar också att spela in en annan video sen med några av NYX andra produkter som ni kommer få se antagligen senare i veckan. Men nu tycker jag att vi kör på det. Nu måste råttan ut. Så första check-in kommer om ungefär en timme. Hollisen, vill du vara med i mammas check-in? Hej, är du sur idag? Här står fortfarande julgranen kvar. Nu står jag ute på balkongen. Det har gått ungefär en timme sedan vi sågs nyss. Kanske lite mer än en timme. Och basen ser bra ut. Som ni ser så ser ju den ganska mycket för ljus ut för mig om man drar ner. Men det är liksom inte katastrof. Eller jag tycker i alla fall inte det. Det är inte så att jag skäms när jag går ut liksom. Förutom färgen då. Runt näsa. Under ögon och i mina så här fina linjer så ser det inte jättebra ut. Det ser inte dåligt ut. Sidan som har primer ser betydligt finare ut än den som inte har det. Och det är ju inte så konstigt, jag lägger ju till extra fukt där liksom. Men jag tycker att det ser bra ut, jag skäms inte att gå ut och det är en ganska okej foundation. Om inte annat så kan jag använda den när jag typ filmar eller sådär. Och jag tänker kanske i sommaren när det är varmare och inte lika torrt ute. Men då är just den här färgen för ljus, så då är frågan om jag tycker att det är värt det att köpa en nyans till liksom för att blanda med. Eller om jag kanske ger bort den till någon av mina blekare vänner. Men jag får se lite vad jag känner i alla fall. Den känns hittills väldigt bra, men inte perfekt. Jag hade gärna använt en fuktspray eller någonting nu, men du vet, wear test, jag ska inte göra det. Så nu går vi vidare, nu kommer jag vara upptagen i kanske 3 eller 4 timmar och sen så blir det nog en check-in till tror jag. Hej igen, nu har jag haft på det här sminket i, nu ska vi se 6,5 timme och jag ska nu faktiskt avsluta det här hållbarhetstestet med att säga att jag rekommenderar inte den här foundationen. Jag ska zooma in i lite. Jag tycker att pudret ska få en till chans hos mig. Jag tycker att det verkar väldigt lovande. Concealern
är också lovande. Jag ska testa den med lite andra foundations. Men foundationen alltså. Jag vet att det här blir ett väldigt, väldigt kort wear test. Och det är för att det ser för jävligt ut. Jag behöver filma ytterligare 2 videor idag, hade det varit planen. Och jag hade tänkt att göra det med den här basen på. Men alltså jag kan inte. Som ni ser, jag har bytt om, jag har varit ute, vi har varit ute, vi har varit lite på stan. Vi har varit ute, det har regnat, jag har käkat igen, allt sådär. Alltså, kolla här, jag har inte ens rört mig på näsan, kolla här vad som har hänt. Den är helt separerat. Det gör ont här runt omkring för att jag är så torr. Det har lagt sig i fina linjer här mellan, ser det katastrof ut. Pannan, alltså varje gång jag gör så här, så gör det liksom fysiskt ont. Inte av några allergiska skäl eller någonting annat, utan det gör fysiskt ont för att det är så torrt. Jag tänkte, innan jag tar av den här, så tänkte jag använda en spray. Det här är en av mina favoriter just nu, det är Body Shops Coco Calming. Gud vad skönt, det där behövde jag göra. Nu ska jag se om det känns lite, lite bättre när jag har sjunkit in. Under tiden kan vi prata lite då. Den här satt inte fint från början, och det var mycket tyckte jag själv för färgens skull, att det inte kändes bra. Men alltså nu har det då gått ändå ett ganska bra dag. Vi börjar närma oss slutet av en arbetsdag för den vanliga personen. Och jag är inte en speciellt torr, jag hade en fuktmask på i morse innan, du vet sådär, för att jag skulle fukta som fan. Sidan som har ingen primer på sig är mycket värre än den primade sidan. Och alltså jag gillar det inte. Det betyder inte att det är en dålig foundation. Jag tror uppriktigt att om du är en person som har mer oljig hy eller oljare T-zon kanske, då kanske du hade tyckt om den här. Jag som är normal till torr tycker inte om den här. Det är inte så, det är ingenting illa menat på ett nyx. Jag är helt övertygad om att man kan tycka om den här. Och jag kommer säkert testa den fler gånger. Så. Men jag kom på att förut glömde vi bort oxideringstestet, så jag ska göra det nu. Men jag kan säga med hel sannolikhet att den oxiderar eller i alla fall torkar ner. Så medan jag pratade sist här nu, vi kan ta oxideringstestet till slutet. Nu har jag alltså lagt ner den här. Så ska vi se, jag ska bara vänta på att den här torkar då. Och jag kan säga på mycket andra saker då att det är en ganska billig foundation, men den är inte så pass billig att jag blir så här, ah men jag kan leva med att den är lite matt och torr, nej nej nej. Utan den är så pass dyr, 199 typ, att jag tycker att det inte riktigt är värt det. Däremot så tycker jag att täckningen på concealern var jätte, jättebra, jättehärlig. Jag tror att den här skulle jag verkligen kunna tycka om. Jag kliar lite här, om jag hade lite mörkare färg. Pudret är det som jag har högst förhoppningar på, inte alls ett dumt puder, men vi får väl helt enkelt se. Som sagt, ni ser att den har separerat. Det känns mycket bättre nu när misten har sjunkit in. Mycket bättre faktiskt. Det jag kan också säga att man behöver inget puder för att sätta den här foundationen. Den torkar helt ner. Och jag skulle säga att det här är värre än när jag testade Fenty foundationen. Om ni var med då för länge sedan. Den är också så här, det är så konstigt. Den har separerat här, kolla. Nu gör jag inte ens olja på näsan. Om jag gör så här, kolla. Det är helt sjukt, efter 6 timmar, så här brukar min foundation, mina vanliga foundations brukar se ut så här efter typ kanske 18 timmar. Så det är väldigt, väldigt pinsamt. Så vi får se lite, jag ska låta, jag klipper er en sekund, jag ska låta det här torka. Och sedan kör vi en sista wrap up. Så, nu har det gått ungefär 5 minuter bara, den har nästan torkat ner. Och så lägger vi lite på. Och drar ut. Ja, den har inte oxiderat jättemycket alltså. Den har oxiderat något, jag skulle säga att den snarare har torkat ner. Nu vet att den glansiga yta ser inte ljusare ut än en mörk yta. Så om jag skulle blända ut det här så tycker inte jag att det är jättestor skillnad. Så att jag tycker inte att den har oxiderat jättemycket, men den torkade ner, det märkte jag av. Så jag vet inte vad jag ska säga, den får inget toppenbetyg av mig, men det var väldigt roligt att testa. Och jag tror kanske, tyvärr kan inte jag testa den här senare då i sommar när jag är lite mer, alltså mindre torr. För att den är alldeles för ljus då, men det var kul att testa. Concealer och pudret får ju som sagt ett plus, men inte foundationen. Det är allt som jag har att säga, jag hoppas att ni inte tyckte det var konstigt att jag avbröt testet, men alltså I cannot even alltså, it looks horrible. Så tack så mycket för att ni tittade på den här videon, glöm inte bort att prenumerera innan ni går, och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!